I filmens värld så är han Gud. Ingmar Bergman är vår mest hyllade regissör och dramatiker genom tiderna. 4 Oscars och en rad andra utmärkelser talar sitt tydliga språk, och människan Bergman upphör ju aldrig att fascinera. Och den 25 augusti så inleds en Bergman-festival i Stockholm med hans verk som utgångspunkt. Och 2 stycken som är inblandade i detta i allra högsta grad, det är mina nästa gäster Martina Montelius och Elin Klinga, skådespelarna. Varmt välkomna hit, ska jag säga. Tack så mycket. Roligt att ha er här. Jag tänkte vi kunde börja med att ni kunde få liksom öppna upp ögonen för de som inte riktigt känner till Bergman eller liksom gillar honom så mycket som ni ändå gör. Mm. Ja, men det är du bäst på, Elin. Du är bäst på det. Nej, Elin är bäst. Nu får du berätta. Nu får du berätta generellt om Ingmar Bergman, Elin. Hans storhet, hur skulle du beskriva den? Jag skulle säga att han är en av dem som har lyckats formulera varför vi är som vi är. Och jag menar, de som har lyckats göra det, de behåller man gärna, för man går tillbaka till vad de har skrivit och försöker att förstå sig själv och andra. Jag tycker att vi kan titta tillbaka 1000 år bakåt, de som har skrivit och lyckats formulera sig om det mellanmänskliga och varför vi beter oss som vi gör mot varandra, de behåller man. Ja, det är därför vi spelar klassiker också, just till exempel 1000 år bakåt, grekdramerna och sen Shakespeare och du vet Strindberg och alla de här. Att man spelar dem och inte bara nyskrivet material har ju sina orsaker. Det är ju just av de skälen som Elin beskriver. Ja, men vi går ju i rasande fart framåt tekniskt och hur vi utvecklar vårt samhälle och så vidare. Det går fort, ja. Ja, men vi är ju de samma. Mm. Vi kanske flyttar vår tro till något annat, eller vi skaffar lagar som ersätter religion ibland. Men ja, så liksom mycket lyckas, mer händer inte. Nej, han lyckas fånga vad mänskligheten är. Ja. Ja. Och vi lyckas kanske definiera lite mer nyanserat hur vi fungerar mer och mer. Men vi är de samma. Mm. Jag sa i inledning här att han slutar ju aldrig att fascinera människan Bergman. Och du har ju faktiskt jobbat ihop med honom. Ja. Berätta, hur har han påverkat dig och hur var det? Och jag kan inte önska mig bättre som grund. Jag var en kalv när jag kom ut från scenskolan. Ostyrig på väldigt många sätt, både i tanke och i kropp. Och det fantastiska team som han har omkring sig. Han samlar ju fantastiska människor omkring sig. Och att ha fått ta del av deras kunskap. Och... Men var han snäll mot dig? Mycket. Ja. Och det roliga är att andra kan beskriva det runt omkring mig som att han var ju stenhård mot dig. Han sa ju jättemycket saker som jag tyckte var för mycket, säger någon. Och jag upplevde inte det då. Jag upplevde det som att han hade stort förtroende för mig. Och därför satte ribban stenhögt och krävde saker av mig, och det var ett samtal som kanske hade lite hårda toner, men för mig var det ett sätt att komma framåt. Man vill ju att den andra ska vänta sig någonting av och ställa krav. Ja, han trodde mycket mer på mig än vad jag gjorde, så att jag var väldigt tacksam för det. Och det kanske var bra att du var så pass kalv då, som du sa. Ja, definitivt. Och man hade ju ett mod på den tiden som därför man inte hade erfarenhet. Man tänkte, ja, men det här är ju bra. Mm. Man tog saker, man kastade sig ut för på ett annat sätt. Och det var väldigt lyckat. Han har ju ett sätt att arbeta som är som en dirigent eller som en koreograf mer. Han är ju otroligt musikalisk och gav en scenerier kanske redan första veckan som gjorde att man provade det först, vilket gav nycklar till de personligheterna, för han hade själv gått alla de här turerna och provat sig fram i relationerna. Just det, för det där är ju ovanligt på teatern nu i alla fall, tycker jag. Alltså, det vill säga att man har lagt scenerier, det vill säga rörelserna på scenen innan man börjar repetera. Nu är det vanligast att man bara utgår från texten och sen så får man se. Mm. Så att säga. Men det där, även om det var fastlagt från början, så kunde ni frångå det, eller hur? Ja, definitivt. Och man kunde bygga på och säga, jag har ett förslag. Men han var ju inte förtjust i överraskningar. Nej, till exempel. Var han mottaglig då? För ja, absolut. Och... Men inte överraskningar. Han ville vara förvarnad innan och sådär. För han höll på och arbetade med sitt inre tryck, som också var hans drivande motor. Men det där inre trycket kunde ju också brisera om det var något som gick snett eller sådär. Jag förstår verkligen att man kan bli rädd för det.
Ja, det var ju många som fruktade honom. Ja. Jag är själv uppvuxen i en familj med auktoriteter och starka utbrott. Så jag var ganska luttrad när det gällde just sådana saker. Så jag tror att det kanske också gjorde att man kände igen sig mera än att man blev rädd. Mm. Martina, du är ju själv dramatiker. Mm. Och vi ska prata lite om hur du fick upp ögonen för Bergman. Vi börjar med att kolla på ett klipp som jag vet har varit viktigt för dig. Ja, vad kul. Oigan, oigan, ¿se puede saber qué es lo que hacen ustedes aquí? Det var ju ett klipp ur Tystnaden som kan vara min favorit Bergman-film. Och jag såg den första gången när jag bara var 9 år. Oj. Och den pjäs som jag har skrivit nu till Bergman-festivalen är för barn från 7 år. Och därför så kommer jag tänka på den här också, för att det ser man inte i det här klippet, men huvudrollen i Tystnaden görs av Gunnel Lindblom, som är en av mina absoluta favoritskådespelare som jag sen har jobbat med nu många år senare. Och det är ganska mycket badkar i den här filmen, och det är väldigt mycket i relationen mellan Gunnels roll och en liten pojke. Och de är på ett hotell och allting blir väldigt absurt väldigt snabbt. Och så att när jag var 9 och såg den här så kallade jag den för Gunnel badar. Och det är väldigt stor skillnad mellan det vi såg här och barnprogram. Mm. Så det var första gången jag hade en massa vansinniga tankar i mitt huvud, och ett förhållande till världen som jag kände på mig var lite fel. Jag var väldigt tyst när jag var liten, hörde lite dåligt, hade inga kompisar, överbett och var allmänt sådär osmaklig på alla möjliga sätt. Och det där när jag råkade se Gunnel badar, eller snarare Tystnaden, det fick mig att förstå att sådana tankar som jag trodde var hemligstämplade absolut inte fick pratas om. De kunde till och med vara i tv. Mm. De kunde till och med... Här satt liksom Gunnel och den här lilla pojken och de här männen som vi såg här i klippet. Bara helt ogenerat och var precis lika... Udda och lika frisprättande och lika ångestfyllt kaleidoskopiska som mina hypnagoga tillstånd som jag hade när jag var liten. Och det påverkade mig oerhört mycket. Att man liksom kunde göra så. Mm. Men Martina, du är ju fantastisk också. Att du sen då skriver en pjäs som är för unga människor och ger det här vidare. Det är ju precis det som kultur måste göra, att det måste vara tidigt i en människas liv. Någon måste introducera, någon måste hjälpa unga att se att det finns olika sorters varanden. Ja. Nej, men det är ju det. Det här är första gången, i år är första gången som Unga Dramaten är med på Bergmanfestivalen. Mm. Och att få det uppdraget då, att skriva en pjäs för barn som på något sätt ska vara kopplad till Bergman, det låter som ett på gränsen till svårt. Omöjligt uppdrag. Men det är ju det, att om man läser till exempel Ingmar Bergmans självbiografi Laterna Magica, så förstår man att Ingmar Bergman kanske inte var helt olik hur jag just beskrev att jag var när jag var liten. Det vill säga, det är inte alla människor som är helt anpassade till att vara barn. Det är kanske den svåraste rollen man kan ha någonsin i sitt liv, det är att försöka vara barn. Mm. Därför att vuxna människors blick och förväntan på en, den är så präglad av att man ska vara gullig och må bra. Mm. Annars så får de vuxna ångest, om ett barn har ångest. Mm. Så att, men Ingmar Bergman löste ju det, om man ska tro på boken, väldigt mycket genom att ljuga. Och att ljuga är ju det första sättet kanske för många människor att upptäcka sin kreativitet. Mm. Ingmar Bergman hittade ju till exempel på att han hade blivit bortförd av en cirkus. Just det. Och det finns med i min pjäs också. Mm. Det vill säga Ensam och Esmeralda. Ensam och Esmeralda. Ja. Det är helt enkelt en pjäs om en pojke som är så ensam så att han heter Ensam. Och hans pappa, som är... Pappan har lånade drag av den stränga biskopen i Fanny och Alexander, men jag har försökt hitta en orsak till att han är som han är. Mm. Och den orsaken är väldigt speciell. Den har med en golvbrunn att göra. Får man se pjäsen om man vill veta. Och sen så en väldigt frisprättande mormor. Och Esmeralda, som är en
påhittad, drömd cirkusprinsessa som på något sätt korkar upp lilla Ensams tillgång till sin fantasi och gör att den kan komma ut ur Ensam och ut i världen, för det är ju det handlar om. Ja. Och vi gör föreställningen, eller Agneta Ehrensvärd som är konstnärlig ledare och regisserar också själva föreställningen, gör den med så lite teknik som möjligt, apropå teknisk utveckling. Det vill säga, det som görs i föreställningen ska man kunna gå hem och göra själv. Till exempel sådana här vanliga skuggteater. Ja, det vill säga, man behöver inte ha några pengar för att kunna börja vara regissör. Ja, Elin, som barn. Underbart. Ja. Tiden rinner ju ifrån. Ja. Men kan du kort bara berätta vad det är för pjäs som du bidrar med? Det är Huset vid nattens ände. Mm. Och den regisseras av Sebastian Hartman, som även har satt ihop då de här texterna som Ingmar Bergman har skrivit och satt in några egna tolkningar av det. Mm. Och det är väl en tolkning av vad som rör sig i Ingmar Bergmans och Sebastian Hartmans huvud. Mm. Och hur de ser på människan och att vara. Så vi får både ett tyskt och ett svenskt perspektiv på det hela, vad det nu innebär. Men minst sagt det är väldigt spännande. Ja, verkligen. Spännande. Tusen tack till er båda för att ni kom hit. Man har pratat hur länge som helst. Ja. Bergman-relaterade pjäserna kan man se på Bergmanfestivalen den 25 augusti i alla fall, ska vi säga. Mm. Tack ska ni ha. Tack.